Ulrika. Fru Eriksson. Just one moment. Madam, yes, a woman is at the door looking for you. Oh. Vad vill du? Du är det bästa som hänt mig i det här landet. Ändå svek jag dig. Jag förtjänar ingenting. Men om du nu menar att alla förtjänar en ny chans, så vill jag be dig om det. Jag saknar dig. Kanske behöver du mig också. Förlåt, det var inte meningen att störa. Ursäkta, fru Eriksson. Jaså?